är det äntligen min tur att ta över idolvloggen. Och idag är det lördag. Jag vill bara säga att jag är så tacksam för alla som skriver och röstar. Och ja, det är bara väldigt fina människor. I love you all. Men idag så är det ju, som jag sa, lördag. Och vi ska på ett Fashion Week-event. Och jag tänkte att ni skulle få hänga med på det. Men först så ska vi ner till frukosten. Jag hittade! Kaddi! Och fan kakor jag är. Och så hittade jag Willy! Juice och lite pannkakor. Nu tänkte jag att ni skulle få vara med när jag gör mig i ordning. Yeah! Alltså jag är så långt ifrån någon slags sminkguru som det går att komma. Men det enda tipset jag tänker ge, som smink, som jag känner att jag är behörig, är att smörj alltid in dig. Tvätta ansiktet, ha en bra hudvårdsrutin. Det är det enda jag kan tipsa om. För att, alltså, ja, alltså ditt smink kommer inte vara snyggt ifall du inte tar hand om din hy. Och, ja, så jag känner bara, ta hand om dig själv. Det är mitt enda tips. Så jag i alla fall, jag brukar smörja mitt ansikte med en liten kräm. Ja, det här är då en travel size, för jag trodde inte att jag skulle ha så länge, så den här börjar ta slut. Det här är min dagkräm. Alltså jag brukar ta ganska rikligt. Jag vet inte om man ska göra det, eller om man ska ta lite mindre. Men alltså jag blir så himla torr på vintern. Jag har extremt torr hy. Så jag blir bara som typ bark i ansiktet. Så smörjer jag in mig. Och så brukar jag låta det få glida in en stund. Heter det glida in? Jag vet inte. Det lilla sminket jag gör är att jag brukar ha på mig lite concealer. Den här har jag från Lumine. Ja, det är som en liten palett. Jag kan dock bara använda den där ljusaste. I och med att jag är så himla blick. Har jag den lite under ögonen så här. För att ljusa upp lite. Alltså jag är alltid så trött efter fredagarna. Så att hälften vore nog liksom. Alltså jag har sån huvudvärk på lördagar. Så att alltså det är hemskt. Det känns typ som att jag har migrän varje lördag. Men den här lördagen är det faktiskt väldigt bra. Jag mår faktiskt väldigt bra idag. Men jag tror att det var för att den här veckan har känts väldigt bra. Det började med att vi fick ett väldigt bra tema och jag tror att det... Men ja, det känns väldigt... Det var en bra vecka. Jag använder faktiskt ingen sån här blöt foundation. Jag använder en mineral foundation. Eller ett mineralpuder typ. För att jag tycker att det är mycket snällare mot hyn. Jag är jättekänslig. Så att jag tycker att det är mycket bättre. Tar man lite i sin sån här, man kan ju fylla på den liksom. Och så gör man runda rörelser runt hela ansiktet. Och så man kan ju, men det går ju att få så här väldigt tunn täckning. Och så går det att få väldigt mycket täckning beroende på vad man vill ha. Det är bara om man kan använda mer utan att det ser inte kakigt ut liksom. Vilket man hade kunnat tro när det liksom, man bara använder puder. Så att det här är mitt, förutom hudvården, är det här mitt number one tip. Använd en bra foundation som är snäll mot din hud. Ögonbryn är nog det som jag lägger absolut mest tid på i min sminkning. Alltså jag vet inte, jag känner mig inte som jag när jag inte har fyllt mina ögonbryn. Då använder jag både puder och en penna för att få bäst resultat. Men nu börjar jag bli lite stressad, jag har liksom 40 minuter kvar och jag har inte fixat mitt hår, jag har inte gjort klart mitt smink och jag har inte klätt på mina kläder. Det är en väldigt stressad situation just nu, så att jag återkommer om lite stund. Så nu har jag min slutgiltiga outfit för vårt event vi ska på. Så här ser jag ut idag. Har lite örhängen, så har jag, ni ser min ring. Ja. Tänkte jag köra på idag. Nu
ska vi på pendeltåget till eventet. Så vi går här inne i T-centralen och är på väg mot vårt event. Här inne är det så mycket folk. Det är galet. Nu har vi satt oss ner för att vi ska kolla lite när Hanna Widell pratar på scenen. Så här ser det ut här inne. Så mycket folk. Jag kunde ha lite alkoholfritt bubbel. Hur har era föräldrar fått det? Oj vad läckert det. Jag också. Nathalie också. Nu är en dag på Fashion Beauty event klar och vi är på väg hem. Varit faktiskt väldigt trevligt att vara här. Vi har haft superkul hela dagen. Supermånga som vill komma fram och ta en bild, säga hej. Jättekul. Osäker alltså. Nu har han bara själv och så vill jag signal på Ica. Tja. Ja, och vi ska köpa lite lördagsmys. Nu ska vi kolla lite på tv.nu och se vad det är för film. Om det går någon tv. Se om det finns så bra. Vad säger du, William? Ja. Ja, nu börjar jag då dag ett av mina två vloggdagar lida mot sitt slut. Och ja, jag var jättedålig på att filma idag. Så jag vet inte om det finns något kul att kolla på från den här dagen. Men vi ses mer senare. God morgon! Nu är det måndag och jag tänkte att ni skulle få följa med mig lite idag. Jag ska åka till ett stall och sen så ska jag på en fotbollsmatch. Och jag tänkte att ni skulle få följa med på det. Superkul! Alltså jag är verkligen så blek att jag verkligen matchar med mina vita lakan. Det är ganska galet. Nu sitter vi här vid lunchen med William och Nathalie och Maximilian och biff och grönsaker och lite efterrätt och... Gud vad god den ser ut. Svingo. Älskar kärleksmums. Nu ska jag börja gå ner till lobbyn för att vi ska åka till stallet nu. Nu är jag här i stallet med Katte. Och vi har varit ute och ridit lite. Kolla vad söt han är. Katte. Så söt. Nu har jag nyss kommit hem och jag sitter här och ska äta middag med katten nummer två. Kadde. Så många kadde. Kadde. Hej. Hej William. Hej AIK. Nu ska vi åka till Friends. Och kolla på lite fotboll. Kolla på AIK mot Malmö. Jag hatar fotboll. Här sitter vi nu på pendeltåget och äter lite choklad innan. Kom igen då! Har vi säkert varit här i 5 minuter. Och jag håller på att frysa ihjäl. Jag trodde ju det var inomhus. Tycker du? Ja. Vad tycker du om det här? Jo, jag tycker det är kul, men det är lite kallt. Är det här livet, Bray? Oh! Oh! Det här är livet. Vad tycker du om min mössa? Skitsexy. Nu sitter jag här inne. Och detta är... tre värsta grejer jag någonsin gjort i mitt liv. Det är kallt. Det blåser. Och det är supertråkigt. Jag har gett fotbollen en chans nu. Och det kommer inte på en andra chans. Nu börjar dagen lida mot sitt slut. Och jag tänkte att
tvätta av mig mitt smink. Och göra mig i ordning inför kvällen. Så, alltså mitt ansikte blir alltid så extremt rött när jag tvättar det. För att jag alltid tvättar med en hög temperatur. Sen har jag ganska rädd också. Kolla, jag får så dålig hy när jag är stressad. Nej, så dålig hy har jag inte. Men ja, det är dåligt med vad jag brukar ha i alla fall. Så smäller jag in med lite kräm. Jag har ganska mycket nu. För jag blir så torr. Alltså jag är så otroligt torr. Så hellre för mycket än lite. Så jag på. Eller kan det bli för mycket kräm? Så jag. Min lärare sa till mig när jag var liten att när man borstar tänderna ska man träna på konsonanterna. Eller vokalerna. Konsonanterna tror jag. Medan man borstar tänderna. Typ såhär. Kan man säga. Ja, så jag tänker att det är dags för mig att avrunda min vlogg nu. Gud, jag hade velat fortsätta vlogga hur länge som helst. Men det är dags för mig att säga hej då. Så då säger jag hej då. Och ja, men ha en bra vecka. Ja, puss puss. I love you all.